dig hem till en person som slog igenom i populära Love is blind. Hon jobbar med sina sociala kanaler och är nu aktuell med Melodifestivalen. Häng med upp till Meira Omar. Meira Omar AB heter han Nordstrand. Oskar Nordstrand. Hej! Hej! Vad kul att se dig. Du, hur länge har ni bott här? Här har vi bott i 1,5 år ungefär. Flyttade in hit i maj förra året. Just det. Och det har tagit oss väldigt lång tid att komma i ordning. Vi är fortfarande inte klara. Men det gör ju alltid det. Alltså man fattar inte vad det är som tar sån tid. Men det tar sån tid att hitta så här vad man... Ja, gud ja. Och typ så tavlor. Nu har vi en tavla. Alltså det här är ju världens tråkigaste vägg. Så att den här... Ja, kommer en tavla. Idag kommer en skänk som står i hallen. Så att liksom få det här mysiga känslan. Men flyttade ni in här direkt tillsammans eller? Nej, jag flyttade först in hos Oskar. Just det. Och han bodde då vid Nytorget, ungefär, också här på Söder. Och jag älskar Söder, men jag själv bodde söder om Söder. Så ja, och det var ganska litet och vi insåg, eller litet för 2 personer. Ja. Så vi insåg väldigt Hur länge snabbt. är det nu sen ni blev tillsammans? Alltså, Är ja, det vi gifte oss 2023. 2023. Ja, så... Var programmet 2022? Nej, utan programmet var 2023 och så sändes det 2024. Ja, just det. Så vi har ju känt varandra lika länge som vi har varit gifta. Det känns som att man har levt värsta livet. Folk bara, när kommer barn? Och sen bara, men vi har verkligen känt varandra i 2 år. Och, ja, Det är helt så att, Tänker ni att ni ska bo kvar här eller har ni någon dröm om något annat? ja, men än så länge. Och sen så är det klart att så här, man vill ha större om det kommer barn med i bilden och så. Men just nu, jag tycker det känns rätt luftigt. Jag har ett helt eget rum. Vi har liksom... Är det så? Ja. Aha. Ja, mitt lilla... Kan inte du visa oss runt? Ska vi börja se där? Är det ditt rum? Precis. Här är ju mitt alldeles egna beauty room. Nej! Och content room. Va? Fan vad lyxigt! Här har jag alla mina grejer. Och Oskar är kläder. Ja, det är blandat. Ja. Vill du se? Ja, gärna. Jag har ju dels mitt lilla så här... Men gud! Det här är Så. helt otroligt! Ja, Oskar brukar säga att det ser ut som Sephora här inne. Ja, det är ju exakt som en liten Sephora-butik. Och du har liksom supermycket parfymer så här. Ja, jag älskar ju okej, parfym. hit måste vi gå tillbaka när vi ska prata lite mer beauty, ser ju jag direkt. Och sen är det lite blandat. Här är det lite kläder. Men också gud typ vad du har ordning och reda. smycken. Men det är inte alltid Alltså, ordning och reda. Det ligger liksom varje halsband, varje örhänge. Vikt upp byxorna så här. Jag har städat kan jag säga. Men är du ordningsam? Nej, hade du frågat Oskar hade han bara nej. För Oskar är definitivt den mer ordningsamma av oss. Och han älskar ju när det är så här. Han mår ju så bra av att saker har sin plats. Men var det givet att du skulle ha ett eget rum så här? Ja, det var högt upp på listan. För Oskars skull. Här kan jag vara stökig. Här är min creative mess. Alltså när jag skapar eller liksom ska göra saker, då kan det vara lite kaosigt här inne. Och då stänger jag dörren. Och då, för honom är det viktigt. Det är så skönt. Ja. Om ni skulle flytta, skulle ni fortsatt bo på Söder eller? Ja, alltså vi älskar ju Söder. Och det är nära mina föräldrar, nära Oskars mamma. Vad har du här då? Oj. Egen... Alltså vi har inte hittat någon plats för. De här Ska den här upp? Jag vet inte. De här hängde runt, nu vet de här liksom Stockholms stad som brukar hänga på gatorna ute på stan. Det var en spelning och då hängde de här lite överallt. Datumet hade passerat, de låg ner vid stolparna. Så vi såg det när vi var på väg någonstans och så på vägen tillbaka med taxin så stannade han och bara vänta här och så plockade han upp det. Ja. Och sen så har ni ett härligt kök här. Men är det han som ser till att det är städat i de här delarna? Alltså han är ju definitivt någon som plockar undan om han ser att det är saker ligger löst. Han blir galen på att det är här, den här ytan. Här får inte vara saker, men det är saker här hela tiden. Så liksom, det här är en gemensam yta och han, Här är kylen. Här är kylen, den öppnas här. Ja, den öppnas där. Ja, gud, jag vet inte vad vi har här inne. Alltså, Blir han liksom ledsen nu när vi kollar här och att han tycker så? kanske. Då hade jag velat städa först. Ja, jag tror Vad är alltid i kylen?
Vi har nog, alltså vi har alltid någon form av energidryck för det gillar Oskar. Jag dricker inte det. 1 miljon sådana glasburkar. Man har ju det. Ja, Man bara, alltså vad det är är så de? många. Ja, man bara köper nya. Ja, hela tiden. Så bara, har vi någon sån här? Nej, jag köper. Hade 3 stycken. Alltid någon bubbel eller lite vin, alltid havremjölk. Ni lagar mycket mat, känns det som. Ja, eller alltså vi går i perioder med att ibland lagar vi och är duktiga och då lagar vi båda mat. Och ibland så är vi lata och då blir det ju liksom att man beställer hemma. Här hade du lite beauty också. Ja. Lite eyepatches såklart. Du, kan inte du berätta lite? Jag tror många av oss känner igen dig från Love is blind. Ja. Och sen Melodifestivalen såklart. Men vad gjorde du innan Love is blind? Nej, men jag är ju en person som så här verkligen har gjort lite allt möjligt. Alltså målet och drömmen för mig har ju alltid varit att jobba inom underhållning på något sätt. Så jag har ju verkligen så här skådespelat sedan jag var liten, dansat, sjungit, gjort allt möjligt. Och när jag var 19 år så flyttade jag till Indien. För jag hade en stor dröm om att bli Bollywoodstjärna. Jag växte upp med Bollywoodfilmer. Jag vet inte hur mycket du känner till om det. Men de filmerna är ju lite som så här musikaler. Det är dans, det är skådespeleri, det är musik. Alltså det är liksom, det är alltid ett. Så kände jag, perfekt, det är där jag ska vara. Och jag var i Indien i 5 år till och från. Lyckades aldrig riktigt bli stjärna. Men du gjorde lite sådana grejer? Ja, alltså man jobbade ju. Så mitt dagliga jobb där, alltså det jag främst gjorde för att liksom få in pengar var modelljobb. Och då var det inga så här glamorösa modelljobb utan det var så här catalog shoots. Så man typ modellade 100 olika indiska outfits på en dag. Och liksom mina öron brukade blöda för örhängena var så tunga och man skulle byta om min rygg. Och så stod man där och så skulle man så här framåt, sida, bak. Byta outfit. Det var ingen så glammigt? Nej, det var inte glammigt och jag gjorde allt från att så här, dubba filmer. Alla Bollywoodfilmer dubbas ofta. Så jag är någon som så här, kan många olika språk, kan låta lite på olika sätt. Så här, dubba filmer, modella, gjorde teater, gjorde någon musikal. Och sen någon gång då och då fick jag liksom en roll. Och det var väl det, men främst i typ så här TV, någon liten filmroll här och där. Men kände du, var det liksom att du strugglade på där? Alltså Ja. du bara kämpa varje dag lite? Eller? Ja, alltså jag var struggling artist. Jag hade inte råd att äta vissa dagar. Det var ju liksom på ett sätt. Och det var också för att jag är någon som är så mån om min integritet och min personal space. Jag vill ju gärna bo själv. Så jag behövde ju också liksom sommarjobba här hemma. Så jag brukade komma hem, sommarjobba och då jobbade jag inom, alltså så här på ett tandvårdsföretag, bolag, jobbade lite administrativt och varje sommar som jag kom hem för att sommarjobba så fick jag liksom lite mer ansvar. Så jag gick från att typ så här frankera brev till att någon sommar var det någon ekonomiassistent som var tjänstledig. Då var så här, men Meira, du är så snabb på att lära dig, kan du hoppa in? Så jag sa absolut. Och så gjorde jag de sakerna, så jag gick ju på det här företaget så blev jag liksom, fick jag väldigt mycket ansvar inom ekonomin, alltså deras ekonomiavdelning, trots att jag inte hade någon utbildning. Och sen så hade jag mitt liv i Indien och Bollywood där jag kämpade. När jag till slut bestämde mig för att liksom så här, okej, nu åker jag hem. Det var ju verkligen att det var så här, det blev tufft. Dels att vara ifrån sin familj under en sån lång period. Jag stod min familj väldigt nära. Man får inte riktigt de här rollerna man vill ha och så känner man så okej, till vilket pris? För jag började må dåligt. Började må ganska dåligt. Och så kändes det som ett stort misslyckande. Det blev ingenting och nu har jag slösat 5 år. Och som tur var när jag kom hem då så hade jag ju det här ekonomijobbet. Gick från att vara lite så administrativ till ekonomiassistent till ansvarig. Och till slut så skötte jag liksom flera bolag helt själv och skötte det ekonomiska. Men gud, då var du ekonom liksom? Ja, så helt plötsligt var jag ekonom och så var det så här, det här jag bara, är jag ekonom? Är jag stjärna liksom? Vad ska jag vara? Jag vill gärna vara stjärna i alla Ja, fall. med star kan någon bara se det. Bytte jobb, jobbade inom ett annat vårdbolag och där var jag ju liksom helt ansvarig. Ensam skötte jag typ så här 5 bolag. Också så här, jag vet inte som jag tycker inte jag är bra med siffror. Så jag var så här, varför litar de på mig så här mycket? I don't know what I'm doing. Typ. Men tyckte du det var kul? Jag tänker du är en så kreativ själ. Tyckte du det där var kul? Nej, jag dog ju. Alltså jag dog lite varje dag och jag mådde så dåligt. Men samtidigt så var det så här, för första gången på många år så hade jag ekonomisk stabilitet. Helt plötsligt tjänade jag pengar och
kunde liksom så här, beauty, jag älskar beauty. När jag bodde i Indien hade jag inte råd att köpa någonting. Och hela grejen är ju så här, ditt ansikte är ditt varumärke. Du ska gå in och sälja dig. Och jag hade så mycket akne under den tiden. Och så hade jag inte, alltså så här, allting var bara jobbigt. Och så här, jag kan inte resa, jag älskar att resa för jag har inte de pengarna. Jag tyckte det var jobbigt att inte kunna liksom, hjälpa min familj med någonting. Det var jobbigt och när jag då fick det här jobbet så var jag så här, okej, skönt. Och så kunde jag liksom flytta ut, ha ett eget boende i Stockholm. Och så fastnade jag väl lite i det. Men jag släppte ju aldrig drömmen liksom. Så jag började med sociala medier. Jag hade en liten liksom så här publik kvar eller vad man ska säga från Indien. Gjorde väldigt mycket så här indisk content. Det var dansvideos, det var liksom små sketcher. Och så var det ju året då, pandemiåret, när alla var hemma och jag var också hade mer tid. Och så började jag skapa mycket content, skaffade TikTok och så bara växte kanalerna liksom. Inte i Sverige, utan det var ju verkligen... I Indien typ? Eller ja, blandat. Det var verkligen så här Indien, Marocko, typ Saudi, Afghanistan. Alltså lite mer så här, där folk tittar på Bollywood. Alltså, där man gillar det. Men också mycket beauty content, kanalerna växte. Jag kunde ju inte tjäna pengar på det för att jag inte hade någon liksom svensk publik så. Precis, för det blir inte så attraktivt för den svenska marknaden på det sättet. Nej, och ingen visste vem jag var här. Så jag gjorde ju så här YouTube-videos och dansvideos som fick så här massa miljoner visningar. Samtidigt var jag ekonom. Så jag levde det här dubbla livet att bara satt där och så här siffror och mådde skit. Medan dina videos bara flög. Ja, och så bara 10 miljoner views. Jag bara woo! Och så bara jag går tillbaka. Det var ingen som brydde sig. Du bara jag går tillbaka här då. Men gud, alltså det måste vara så frustrerande att vilja bli en star och bara hallå, mina videos är liksom på så här mycket views och ändå måste jag traggla på det här jobbet. Ja, verkligen. Men det gav ju mig ändå så här lite att okej, men folk gillar ju det här. Det finns ju någonting här. Annars hade jag inte fått views, annars hade ingen brytt sig om mig. Att det är så, okay. Och jag fick det kreativa utloppet. Vare sig jag skapade liksom Halloween-looks eller smink-looks eller att jag dansade så hade jag hela tiden ett utrymme för mig och mitt kreativa liksom, utlopp så. Och sen så kunde jag ju också tjäna pengar då som ekonom. Men jag satt ju hela tiden och bara okej, vad ska jag göra? Och jag tror att hela den grejen till slut, alltså jag började jobba med musik, jag släppte ju musik. Jag sökte till Melodifestivalen första gången 2019. Alltså att det, så här, jag gjorde ju allting samtidigt och tänkte så här, men någon dag släpper det. Om jag bara inte ger upp. För jag trodde verkligen på mig själv. Jag kände att så här, men det är något inom mig som säger att så här, men det kommer gå bra. Ja, sen så hände ju massa saker. Jobbade du då kvar där och sen var du med i Love is blind? Ja. Och där släppte det? Där släppte det. Och där var det ju också, alltså Love is blind hade ju ingen aning om att det skulle bli så där stort som det blev. Man visste inte, det hade kunnat fejla. Alltså, men sökte du dit själv? Eller blev du liksom... Jag sökte. Ja, du sökte. Och var tanken då, här ska jag slå igenom eller här ska jag hitta kärlek? Nej, alltså ingen av dem. Det var varken såhär my big break, liksom, kärleksreality. Jag har tackat nej till väldigt mycket kärleksreality genom åren. Inte känns som, jag är ganska privat egentligen. Och är man någon som har följt mig länge så vet man om att jag är inte jätte så här är hela mitt liv. Och lite också så här kulturella skillnader där jag kommer ifrån, alltså så här kärleksreality, det kan väldigt lätt ses ner på. Så jag har tackat nej till allt möjligt. Och sen så skojade jag lite med mina kompisar bara, men Love is blind är det enda jag skulle kunna tänka mig göra. För det kändes lite mer i linje med mina värderingar. Och det var inte liksom, det är inte så... Nu är det ju lite mer drama. Men typ de första säsongerna i USA, det var typ fint. Jag tyckte det var mys-tv. Och jag sa, okej, men det här är... Något sånt skulle jag kunna göra. Så när de gick ut med att det kommer till Sverige, då skickade ju mina vänner artikeln, eller liksom Aftonbladet-artikeln bara, sök nu Meira. De var så trötta på att jag så här evig singel. Och alla har liksom gått vidare med sina liv, de har barn, de har hus, de har... och så var det så här, Meira, en eviga singel som drömmer om att bli stjärna och man bara... Du stod hemma och dansade framför YouTube och bara... Precis, de bara gjorde roliga TikToks och de bara... Nu är det dags här, nu måste du liksom sätta fart. Så då sökte du och blev antagen direkt? Ja, eller de ringde mig direkt. Och jag velade väldigt länge. Och jag kände så här, alltså när man har varit singel så länge som jag hade och haft hela världen att välja mellan. Alltså så här, kommer jag verkligen hitta kärleken i det här lilla? Huvudet sa så här, nej. Men det var en liten magkänsla. Alltså någonting här inne som bara... Jag borde göra det. Ja, gör det här. Och typ en magkänsla som sa att så här, om du vågar så kommer det gå bra. Så jag följde den, men jag tänkte hela tiden att så här, no way att jag hittar någon. När man väl kom in i det. Alltså innan, det är klart man tänker på kameror och jag tror också att det är så här, människor som
gör sån här typ av program måste ha någon vilja att liksom synas framför kameran, för annars blir det jävligt svårt. Och annars skulle man inte utsätta sig kanske för Nej, för att de är ju verkligen så här, ge oss allt. Typ. Så att det är klart att det finns såna underliggande toner. Hade jag gjort det här om det inte var så att så här, jag är bekväm med kameror och typ gillar det här, kanske inte. Men man hade inte sån tanke. Och särskilt när det väl började, när man väl söks in i hela den här grejen, så blev ju allting, det blev så mycket att det sista jag tänkte på var kameror. Utan man tänker så här, ska jag gifta mig? Är jag redo? Vad känner jag? Det går ju så, alltså hela grejen är ju liksom 6 veckor. Är så sjukt. Hur tidigt träffades ni? Man träffas ju, hela den här liksom kapselperioden men det är väl lite mer än en vecka liksom. Jag vet inte exakt hur många dagar, men så att man dejtar ju och sen så efter att Oscar friade då, så träffades vi för första gången. Det är ju så sjukt egentligen. Det är jättesjukt. Det är så här, dag 10, förlovade, träffas för första gången. Visste du direkt att det var han? Nej. När det liksom var i kapseln och de här grejerna? Ja, jag visste väldigt tidigt att det var han. Och det är det som är så nice med kapselperioden, för att man känner starkt. Man är ju liksom, allt annat skalas ju ifrån en. Man brukar prata om så här, den här behovstrappan, Maslows behovstrappa, att det är typ så här, vissa saker som behövs hela tiden. Om du skalar bort allt, du behöver inte tänka på jobb, du behöver inte tänka på någon annan relation. Du behöver inte ens tänka på vad du ska äta eller liksom så här, allting är bestämt. Alltså till och med när man går på toa. Det är liksom så här, så det enda du ska fokusera på, du har inga telefoner, ingenting som stör utifrån. Du ska bara fokusera på det här dejtandet. Då slänger man ju sig in i det. Så man blir ju kär, man blir också jättedelulu. Så där inne var jag så här, Oscar, det är liksom så här, det kommer bli vi för evigt. Och sen så när man då kommer ut i den verkliga världen och helt plötsligt kommer alla de här sakerna tillbaka. Vad andra tycker och tänker, relation, jobb, alltså så här, små saker. Då hamnar man i en liten sån här. Och där var jag ju. Alltså jag var så i mitt huvud. Det var jobbigt här inne. Men när ni kom ut då till den verkliga världen, för då är man i den ett tag innan man gifter sig. Alltså då lever man med varandra ett tag. Fanns det någon gång där du tvekade på att så här, det här kanske inte är det? Ja, alltså hela den perioden var ju ett stort frågetecken för mig. Och det var inte förrän jag liksom mot slutet kom tillbaka till det jag kände i kapseln. Liksom som alltså att jag vågade lita på mig själv, och anledningen att jag valde honom som jag till slut sa ja. Men jag var ju inte redo när jag sa ja. Det var ju verkligen att slänga sig ut, alltså så här leap of faith. Vem är det? Exakt, alltså vem är det? Och folk som tittar på det, de kunde vara lite så här, men gud vad du velar och liksom så här, hur kan du? Och jag bara, men det är 6 veckor. Alltså, jag skulle vilja se er ta ett sånt där beslut. Så det är klart man måste få vela och vara osäker. Och det kan ju se lite hemskt ut att för i programmet ser det verkligen ut som att Oscar är superkär och jag bara... och du vet inte vad du vill. Men det var för att jag var så himla här uppe och det var på riktigt för mig. Det var ju verkligen så att tar jag det här beslutet så vill jag ju ge allt. Så till slut så hamnade jag i att okej, säger jag nej för att jag inte är redo, vilket jag inte är, så finns ju också en risk att jag förlorar honom. Så ska jag bara ta liksom, den här chansen eller risken, eller vad man nu kallar det. Så gjorde jag det, och det är jag glad för. Jag är glad att jag litade på magkänslan. Vad tyckte dina föräldrar om det här? Ja, de var väl lite som jag. Till en början tror jag inte att de förstod. De har liksom inte sett det programmet. Och när jag sa att jag skulle göra det här, då var det lite så här, ja, Meira gör sånt här. Typ. Att hon åkte till Indien, hon gjorde det här, hon brukar göra typ. Och sen så när de kanske förstod att det var lite mer på riktigt, då, jag vet att de liksom backade lite först. Och sen så fick de träffa Oscar, och det här var liksom innan vi gifte oss innan. Och så kände de nog att det var bra. De hjälpte ju mig i mitt beslut. Ja, de gjorde det. Ja, så mycket av min rädsla låg i att så här, kulturella skillnader och tänk om våra familjer inte funkar ihop och familjen är så viktig för mig och tänk om det här inte... Och så träffade jag dem och de träffade honom och de var så här, vad snackar du om? Det är inga problem. Liksom. Och det bekräftade så mycket att då vågade jag lita på mitt beslut när det inte var något problem för någon annan, utan det var bara jag som hade skapat massa problem. De tyckte aldrig att det var jobbigt, så åh gud vad pinsamt att du ska göra det här i TV nu. Nej, eller kanske lite. De tänkte säkert så, men ingenting de har sagt till mig. Nej. Så då var du med i Melodifestivalen första gången 1 år efter, eller hur? Ja. 2025. Precis. Ja, och nu ska du vara med igen. Yes. Alltså fy fan vad roligt. Din förra låt blev ju succé, så att jag kan ju tänka mig vad det här kommer. Men den här låten, den är
Alltså den är något helt annat. Den är fortfarande i samma värld. Men den är verkligen något helt nytt och mycket mer maxad. Mycket Är det mer fortfarande mycket dans, mycket liksom... Ja, liksom ännu mer. Nu får ju du verkligen leva ut din dröm. Ja. Det måste kännas så jävla coolt. Från att ha alla de här gamla YouTube-videosarna, allt du gjorde i Indien till och nu gör du ju det här. Ja. Nu får du stå på liksom den största scenen i liksom Sverige och göra de här grejerna. Exakt. Och det för mig blir det verkligen så här, okej, men jag vet inte om man tror på så här manifesting och sånt, men allt jag gör nu har jag ju sett mig själv göra sedan jag var liten och liksom drömt om det här. Och även om det liksom gick de här omvägarna och tog den tiden det tog och så hände det precis som det skulle hända, tror jag. Så att det känns ju sjukt, det känns jätteroligt och jag vet ju att så här, jag hade inte varit här idag om jag gav upp. Om jag var lite så, nej men det här gick inte, nu lever jag ett lite mer vanligt low-key liv. Liksom. Du visste ju någonstans, det kommer hända någon gång. Det är bara att vänta. Ja, jag vågade tro på det. Och det är väl det man måste göra. Alltså, så här, man måste vara lite delulu för att nå. Men hur ser du på framtiden? Tänker du att det är liksom sång och den grejen som du fortsätter med? För du gör ju dina sociala kanaler också ju. Vad tycker du är roligast? Alltså jag gillar ju verkligen att göra allt. Det är lite det som är... Även när jag var liten så minns jag att jag sa det här till mamma eller någon i min närhet. Att jag var så här, jag vill skådespela och showa. Jag vill också typ rädda världen. Alltså ett jättestort rädda världen-komplex. Att jag var så här, jag ska göra det här, jag vill hjälpa folk och sen så vill jag också... jag vill också vara lärare och jag ville... Och så minns jag att jag sa till min mamma att så här, jag tror jag måste bli Angelina Jolie. För hon får göra allt. Att vara på den nivån. Så mycket har ju handlat om att så här, okay, men bygga en plattform där jag är så glad och tacksam att jag får möjligheten att göra olika saker. Jag har ju ett jättestort beautyintresse. Jag skulle vilja göra mer inom det. Cool. Jag vill ju göra allt möjligt. Och jag tror att jag som person, även om jag absolut är modig, jag har gjort massa galna saker och jag vågar tro på mig själv, så är jag också någon som är extremt hård och taskig mot mig själv på ett sätt. Ja. Och jag önskar att jag inte var det. Men det gör att när jag är i såna här situationer som i år, när jag liksom gör massa nya saker, att jag hela tiden går runt och tycker att jag är sämst. Jag säger, jag gör inte det här bra, jag måste vara bättre, jag måste liksom så här, under melloperioden, alltså varje rep gick jag av scenen och bara, fy fan vad dålig jag var. Och folk runt om mig så här, nej men vad säger du? Och så försöker de få mig att liksom tro på annat. Men det sitter så hårt här att jag inte är bra. Så att... Men upplever du att det är det som har liksom tagit dig framåt? Att du aldrig är nöjd så du bara liksom kör på? Absolut, jag tror delvis. Men också att man någonstans... Man måste ju också komma ifrån det. Man måste ju kunna bara stanna, titta tillbaka och bara, de här sakerna har du gjort. Hade du verkligen fått göra Melodifestivalen om du var så jävla dålig? Alltså, så här, hade de här möjligheterna kommit om du är en så dålig människa? Alltså, så här, jag tror jättemycket på dels karma men också så här hårt arbete. Det lönar ju sig. Så man måste ju liksom så här hitta balansen där. Okej, här är ett solprov. Men det här är ju från vårt andra bröllop då. Så vi gifte ju oss på nytt förra året. Ja, ni gjorde det. Kan man se på min YouTube-kanal. Ja, vi kände att det var Varför viktigt. gjorde ni det? Nej, men för att det är liksom så här, första bröllopet, det var ju på riktigt, det var ju liksom bindande. Man gjorde ju hela grejen. Men det kändes också i allra högsta grad som en tv-produktion. Och sen är det så här, kommer han säga ja eller nej? Alltså man vill inte bara tänka på sånt på en bröllopsdag. Så vi kände att så här, men vi vill göra det på riktigt. Är det där din sida sängen? Ja. Där har du någon liten... Ja, nagelolja. Nagelolja och lite annat här. Pärlprydd Ja, lite dekubal. dekubal. Mycket viktigt. Och min lilla, den här, som har följt med mig hela livet. Oj! Är det en liten koala? Ja, nej, eller jag vet, han är väldigt platt. Och Det är därför kanske han såg Oskar ut brukar som en... reta honom för att han är så platt, men det är för att jag sov. Ja, det är därför han ser ut som... Han är ju inte en koala såklart. Han är bara en liten björn. Han är bara en liten björn som har blivit tillplattad. Hans garderober. Precis, så Oskar är ju den alltså så här, ordentliga och fylliga av oss. Så det är ju färgkoordinerat. Oj, kolla här. Ja, är det här liksom... Man måste vika t-shirtar på det här sättet. Okej. Och de står upp så här. De står upp, allting är... Nej, gud, han viker så här. Han viker strumpor.
Och sen så Jättefint program. här har han också liksom, typ den här har han på sig idag ser jag. Då vet du. Då vet jag. Den har han tagit idag ja. Ja, och du ser, du vet såhär slips. Här har vi badrummet. Här vet man ju liksom inte om man ska vara i badrummet eller ditt sminkrum. Alltså Nej. det känns ju som du har du har mycket saker på båda ställen. Ja, jättemycket. Ja. Vi börjar i liksom duschdelen här då. Ja, Gud, du har verkligen mycket saker. jag har jättemycket. Ja. Den översta är Oscars. Han fick en. Han fick en hylla ändå. Han fick en helt egen hylla. Ja. Gillar han också beauty? Alltså nej, inte egentligen. Han har ju börjat bli lite mer intresserad nu, men det tog tid. Alltså ibland är det så kan jag snälla få göra en skincare-rutin på det? Han bara nej. Alltså att det är verkligen så här, han vill inte. Men nu börjar han ju själv få lite produkter och han intresserar sig för det. Han har ju bra produkter där ser jag. Det är liksom lite Molton Brown och det är lite Björn Axén. Ja, han gillar de här Noboru. Ja, de här också. Ja, de är det doftar- schampon och sånt? Schampovalsen. Och de doftar väldigt så här, lite tobacco vanilla liksom. Och den här luktar gott. Jo. Ja. Gott. Ja. Och sen har du här lite olika schampon. Precis. Så jag brukar mixa, alltså jag är bra på smink och hudvård men jag är jättedålig på hår. Det är därför jag har den här, för det är det enda jag kan göra. Det är min slick Det är den grejen du kör. Det är min Men grej. är ditt hår väldigt rakt? Ja. Ja. Det är väldigt rakt och det är väldigt platt och livlöst. Så det är därför jag har mycket så här volym. Jag bara, det är därför det är volume. Ja. Vad har Så vi jag här? mixar volume med moisture. Ja. Så ibland kör jag liksom, om jag ska styla håret, då kör jag bara volymprodukter. Men annars så kör jag kanske ett volymschampo och sen ett fuktgivande balsam. Just det. Typ att jag mixar lite. Har du någon favorit av alla de här? Så jag gillar verkligen de här Water Clouds. Ja. Kul! Både detox-schampot och volymschampot. Jag känner att det har ändå gett mest volym av de volymserien jag testat. Men jag vet inte, du kanske sitter inne på The Secret? Nej men jag gillar faktiskt också de här jättemycket. Björn Axén har jag inte testat lika mycket men den här serien är ju jättepopulär. Speciellt den här inpackningen som är moisture masken. Men sen gillar jag också Joico har ett volymschampo som är otroligt. Och Authentic Beauty Concept. Det säljs bara på salong. Okej. Du behöver inte ha löshår. Nej, eller jag har ju det typ när jag uppträder. Men då vill jag ju ha det här då, håret. det är för att det ska Då ska det, maxa. då är det liksom 70 centimeter. Ja, det är så coolt när man har liksom så scengrejer. Liksom. Ja, Det är så jävla precis. sexigt. Ja. Och här då? Är det lite grejer för bad och dusch? Precis. Ja. Jag älskar att bada på ett jag sätt. Är Så, det här badskum eller? ja, och de har jag fått i present av Oscar. Har du? Ja, han brukar köpa så här badbomber till mig eller liksom de här badgrejerna för han vet att jag För att du gillar bada. älskar att bada, ja. Och till kroppen, jag älskar den här. Jag tycker den är Ja, så... Alltså, Jag såg ju där inne att du hade ganska mycket Sol de Janeiro. ja, älskar Sol de Janeiro. Ja, det gör det. Mm. Är det din typ av doft? De är lite mer liksom fruktiga. Ja, eller alltså jag är ju vaniljtjej. Och de har ju oftast vanilj i sina. Ja. Och jag är en sån som så här layer parfymprodukter. Så typ, jag tycker de är roliga att mixa med lite, för att få lite olika dofter. Är det här din färg på håret? Det här, jag bara... Ja, det var. Där var. Ja. Det är din naturliga färg? Ja, eller det man ser liksom... Jag brukar bli lite ljusare, alltså så här solblek. Just det. Särskilt nu liksom sen jag varit och rest och så. Okej, här har du skincare. Är det här bara ditt? Alltså, Eller är det Oscars? här är Oscars. Ja, men såklart. Ja, han har en liten sån här. Han har en liten. Han har också mer där inne. Så att han inte, det är inte Han allt. kammar sitt hår här. Ja. Ser jag. Och lite skäggolja och lite sånt. Här har han ändå en lite så sminkpryl. Precis, och den använde jag på honom en gång när han var väldigt röd. Och han bara, en sån här vill jag ha, det är en bra produkt. Jag vet, den är skitbra. För den bara tar ju bort det röda lite. Ja, så då blev han lite så här imponerad. Och sen den här, det är en av mina favoritprodukter. Ja. Och han snor den av mig, så nu fick han en egen. Den här är faktiskt otrolig. Ja, han är en sån här som gillar att bara mista saker, typ spraya. Han tycker inte om att det att... bara så återfuktar och blir så trevligt av den. Ja. Okej, men du har ju ganska mycket grejer här. Vi brukar ju gå väldigt igenom mycket. en rutin. Och jag kan tänka mig att du precis som mig, man har ju ganska mycket av allt. Ja. Har du några grejer här som du kör i en rutin eller blandar du allting? Nej, jag har en rutin. Ja, du har en rutin. Ja, eller för det mesta, det är liksom, jag kan
testa olika saker, men jag har ju liksom olika steg. Jag älskar hudvård, men jag har också väldigt så här, känslig och aknebenägen hy. Ja. Så för mig, och under en period hade jag väldigt mycket akne. Det syns ju verkligen inte på din hud idag. Man kan verkligen inte Nej. Jag bara, det ser ut som att du aldrig har haft någonting. Ja, det är tack vare skincare. Alltså. Och jag fick aldrig liksom så här stora bölder på det sättet som lämnar ärr. Men jag hade väldigt mycket. Det var så? Ja, gud, jag har bilder. Så jag är ju lite så här försiktig. Ja. Jag är inte den som testar allt nytt som kommer. Jag har ju hittat produkter som jag kör på jättelänge för jag vet att jag inte får akne av dem. Vad räddade dig ur det här skovet med aknen? Gick du på behandlingar eller var det bara egen skincare? Alltså det var allt möjligt. Det var ju dels att när jag liksom, alltså dels väldigt mycket var ju hormonellt och stress. Den var som värst liksom under tiden jag bodde i Indien och inte mådde så bra. Och att jag inte heller hade tillgång eller råd med liksom så här superbra produkter. Så det hormonella och stressen, jag liksom fick lite bättre kontroll på det. Och sen var det absolut skincare och kanske också att bara bli äldre. Liksom, jag vet inte, mycket. Men går du ofta på behandlingar? Nej, jag gör inte. Alltså jag har börjat nu. Nu i år så har jag väl gjort lite mer. För mig har det alltid varit en sån här lyxgrej som också jag bara tänker så här, men det där har inte jag råd med. Liksom. Ska jag lägga? Så typ nu har jag börjat med det lite mer. Har du någon favorit? Alltså nej, jag har gjort så himla lite. Jag gör så här portömningar och lite sånt. Alltså, du gör inte laser och liksom. Men jag har börjat nu. 2 gånger har jag gått och gjort alltså så här microneedling och sen den här laxsperma. Så det... Har du gillat det? Ja, absolut. Jag tycker att det är... alltså jag har bara gått 2 gånger. Men alltså din hud är helt sinnessjuk. Tack, men jag är också sminkad nu. Jo, då alltså. Tack. Ja, och jag är glad när den är här. För jag får fortfarande finnar. De blir ganska stora. Och då är det främst kring det här partiet. Det är så vanligt. Ja, och de kan bli ganska stora. Liksom. De blir väldigt, väldigt stora. Så att väldigt försiktig med hudvård. Just för att jag får liksom breakouts. Okej, då vill man ju verkligen veta. Ja. Har du några favoritgrejer här då? Eller hur ser rutinen ut? Vart börjar vi? Ja, alltså rutinen börjar ju här med rengöring. Ja. Och L300 är faktiskt en av mina favoritmärken. Och den hittade jag alltså, så här, som tonåring. Det finns ju på apoteket. När jag hade som mest akne. Och den har funkat så himla... Den är så effektiv. Typ, den här körde jag på länge. Jag får verkligen bort allt smink. Just det. Och det här är en mousse då och där är en olja. Ja, så här kör jag lite dubbelt. Om jag verkligen... Alltså dubbelrengöring. Börjar med den, sen den. Eller den, sen den. Ja, funkar bra. Och om jag inte har så mycket att ta bort, det vill säga bara vill tvätta ansiktet, så gillar jag den här. Jag tycker den är ganska mild. Jag tycker också om det här. Och det är väl också, jag har också en lite aknebenägen hy. Och det här är ju lite gjort för det. Precis. Så det är nog därför jag också gillar det så mycket. Ja, så rengöring, då är det definitivt de här som är mina favoriter. Efter rengöring så kör jag toner eller essence, men oftast bara toner. Och då är, alltså de här 2 produkterna älskar jag. Och det här är ju K-beauty. De är ju lite såhär, lite parfymerade och då kan man ju tänka att det inte är acne-safe liksom. Men alltså, jag tror att det är typ de här grejerna som har räddat min hy. Älskar den, blir väldigt alltså, återfuktande. Men den här är typ den plus ett återfuktande serum i ett. Det är trevligt. Alltså, såhär, vill man ha glow och glass skin som man pratar om, då tycker jag man ska ge den här en chans. Så när jag reser då kör jag typ bara rengöring, den och en kräm. Och så känner jag att det räcker. Det är nice att ändå ha lite så här 2 i 1. Alltså att man tar med en sån, eller ibland man bara vill snabba på rutinen lite. Verkligen. Men de här då? För de här är stora favoriter för mig, de här 2. Ja, och samma här igen. Alltså med min aknebenägna hy och att jag reagerar på vissa produkter. Älskar dem båda. Just för att de har den här hypoklorsyran också som hjälper till. Precis. Jag tror tackar vi, det var nog Layglow som tipsade om det första gången. Vet du vart det kom ifrån första gången? Ska jag ta åt mig äran. Det var när vi gjorde Bianca Ingrossos badrumsskåp. Då visade hon den här. Och då hade, alltså ingen hade ju hört om den någonsin. Den här är helt sinnessjuk. Jag har ju perioral dermatit. Så att jag reagerar, och som att jag sitter så mycket smink och använder andra liksom. Jag kan ju inte ha olja på mitt ansikte, då bara fräter det sönder till exempel. Den här alltså lugnar min hud. Alla som har perioral dermatit måste ha den här. Och då sålde den slut överallt. Alltså lagren, alltså de kunde inte producera den. Och sen började folk upptäcka. Tack Bianca. Ja, visst, ja, visst. Alltså, power of Bianca. Ja precis, the power of Bianca. Så jävla nice. Sen fick vi andra. Ja. Vet du. Ja.
Okej, men då kör du något sånt och sen går du vidare till serum då eller? Precis. Där eller de är lite överallt. Den här ser du ju är en favorit. Jag har liksom en som alltid väntar när den här tar slut. Love it. Bara fyller på. Så jag kör något sånt eller så kör jag ofta som C-vitamin. Jag har liksom inte ens riktigt börjat med retinol. But I should för jag är 32. Jag har lite så här retinal och lite liksom. Men det är nog dags för mig att ta tag i lite heavier stuff. Men igen för att jag är så rädd för hårda produkter. Att jag Man reagerar går så ju starkt. gärna på det här för att man är så orolig att man ska få liksom något utbrott i huden. Verkligen. Och så jag har liksom bara kört så snälla Men produkter. den där är otrolig. Ja, C-vitaminet. den här är faktiskt dunder. Ja. Jag har aldrig testat den där. Vad tycker du om den? Inte min favorit. Nej. I så fall gillar jag nog hellre den här. Men alltså det är ju favoriten, det är den jag använder. Men om man ska gå på C-vitamin, jag tycker att den här var lite sådär. Ja. Men så kör jag antingen något återfuktande serum, Glow, den är bra. L300 igen, jätteeffektiv. Typ om min hud går igenom något riktigt tufft, då går jag tillbaka till de här lite mer såhär. Man gör ju det. Och typ så lite billigare apoteksgrejer. Jag vet inte, man kommer ju tillbaka till det för att man är så, nu måste jag lugna ner här. Verkligen. Har du så här mycket produkter för att du har börjat få produkter och att man liksom testar därför? Eller köpte du så här mycket saker förut också? Jag har alltid haft mycket produkter, alltså mer än en människa behöver liksom egentligen. Men inte så här mycket. Nej. Alltså det här är ju tack vare att jag får mycket och får testa. Liksom. Alltså för er som kan hudvård, det här är väldigt mycket pengar. Alltså så mycket pengar skulle inte jag lägga på hudvård. Nej. Men jag la ändå, typ den här köpte jag ju även innan och den är ganska dyr och pricey tyckte alltså för mig då och den rutinen. Så jag har alltid haft mer än man behöver. Ja. Ingen behöver så här mycket, alltså verkligen ingen. Man behöver inte så Nej. mycket saker. Men när du bodde i Indien, var det några av de här produkterna som följde med dig då? Alltså det var typ den här och den. Ja, då körde du en liten rutin. Ja, och jag hade ju lite så här grejer jag köpte där. Så här solskydd och lite sånt. Men i Indien så är de väldigt bra på så här ayurveda. Liksom. Så det är lite en annan kunskap och vetenskap bakom deras hudvård. Och jag gjorde mycket eget. Jag brukade göra så här masker med typ gurkmeja eller kanel eller yoghurt och honung. Allt för att så här, försöka hjälpa min hud som inte mådde så bra. Så serum. Här har jag lite min ögonhörna. Massa ögongrejer. Vilken är din favorit här då? Alltså jag älskar ju den här. Ja. För den gör sig väldigt bra under smink. Den är jätteåterfuktande. Älskar också den. Ja. Så oftast är det ju någon av dem jag använder. Gillar också den här från Clarins. Ja, det är också mina favoriter. Tycker de är otroliga. Ja, de blir det här ska ju egentligen vara typ som en mask. Man brukar bara... Ja, för den lägger sig som ett liksom, tjockt liksom, lager så det är perfekt. Precis, den typ ljusar upp lite också känner jag. Jag älskar den. Men vart har vi återfuktande kräm typ då? Ja, då har vi här och här bakom egentligen. Ja. Om jag vill ha SPF, jag gillar den. Jag gillar också den. Mycket favoriter. Och så gillar jag den där som är i samma serie. Favvo. Ja, det här är verkligen min favoritkräm. Kör du den som kräm? Ja, Inte fast- mask bara? Utan Nej, utan både dag och kvällstid. För att det här är också världens bästa primer. Alltså jag är ingen sån som kör jättemycket primers i smink. Men alltså du måste typ peta i den där Ja. så folk får se. För Alltså, att nu tar jag. konsistensen är väldigt speciell om man kollar här. Ja, alltså det är lite som så här pudding. Ja, Alltså, exakt. ser du, den är, Som en gelépudding. ja, och grejen är den att när man sen arbetar in den här, den blir så klibbig och tacky, som man säger i sminkvärlden, att det här blir världens bästa bas för smink. Alltså fan vad sminket sitter. Gud vad kul. Jag måste införa att använda den på dagen. Ja, För jag kör den bara som en nattmask typ. nej, men använder du bara lite mindre på dagen så blir det en jättebra sminkbas. Den är liksom den största favoriten då för, alltså för återfuktande kräm liksom. Ja. Har du någon annan av de här som brukar vara dag eller natt eller så? Ja, jag gillar också verkligen den här. Den fick jag efter min laserbehandling. Där har vi lyx. Alltså den här, jag vet inte vad för magi de har i den. Fan vad den lugnar ner. Jag vet. Alltså på en Den gång. är faktiskt helt otrolig. Så det är så här, om man är röd eller alltså antingen har man gjort någon behandling eller om man bara kanske har så här, svettats eller solen, vad som helst. Ja, eller vintern när man är bara så här rödblossig och du vet. Ja, den lugnar ner dirr. Jag vet inte vad de har i den. Nej, den är... Så jag gillar den och sen så gillar jag, nu är inte den
här ser jag. Eclairs. Så har de en som heter bara så här soothing. Ja, är det den här vita med blå kork? Precis. Ja, den är jättebra. tycker jag också är trevlig. När man... Mycket K-beauty har du ju. Ja, och jag vet inte vad det är med K-beauty. Men min hud reagerar inte lika lätt på det. Så det måste ju vara att de har bra ingredienser. Ja, och de känns så återfuktande och lugnande typ. Alltså jag tror det när man just som oss har lite känslig aknebenägen hy. Så funkar inte allt. Och här har vi då... Gud, det är så uppstyrt överallt. Det är så fint. Men ja, det är... Och så Alltså, har vi... allting är Här är så Oscars. Men gud, han har så mycket plats. Ja, en hel. Och halva här också. Ja, han har så mycket här. Ja, jag har ju ett stort parfymintresse. Och Oscar också egentligen. Men mycket här har han ju fått från mig då. För att jag tycker det är så kul med Jag har parfymer. smittat av det lite här. Han har Typ- en favorit. Den här fick han av mig. Nu är den snart slut. Jag älskar den här Ja, doften. den är så trevlig. Födelsedagspresent för typ 2 år sedan. Så att han har ju också fake-versionen av den. Liksom. Eller fake-dupen eller vad man ska kalla det. Jaså, det är ett jättebra tips faktiskt. Ja, där är Balde Afrique Ja. dupe. Han gillar ju dupes va? Och innan han träffade mig, eller när han träffade mig hade han en parfym. Det var den här. Som han också så gulligt. Det här var under Love is blind. När vi sen skulle åka till Cypern på den här smekmånaden. Då köpte han den här på Arlanda. För att han var lite så här, han skulle dofta gott för mig. Jag tycker det är så gulligt. Och sen har han utökat sitt Sen har det hänt lite här. Sen händer det lite grejer. Ja. Men du, här då? Här har vi mycket brunt och grejer. Ja, här är min lilla bus. Ja. Men jag också så här, jag är i en period där jag försöker embracea och acceptera att jag är blek. Hur går det? Jo men det går helt okej. Så jag försöker tänka att jag inte måste ha massa brunt av sol. Jag hade mycket mer förut. Så att det är klart att jag känner mig snyggare när jag har lite färg. Ja. Men jag känner inte så nu måste jag busa. Nej. Jag tycker typ det är jobbigt. Alltså lakanen blir fläckiga. Man blir fläckig själv. Alltså det är en process. Så Men om går det... du att göra spraytanning för saker någon gång? Jag har inte gjort det på väldigt Nej. länge. Så ja, här har vi bus. Och då jag gillar verkligen Ida Varg. Ja. Och när jag vill ha lite mer maxad bränna så kör jag Saint-Tropez. Oftast den. Den där ja. Ja. Och de här två när jag vill ha lite mer, inte så maxad. Och sen lite sån i ansiktet eller? Ja, eller lite så på händerna eller så. Bara för att inte bli fläckig. Är det här då bara extra grejer typ? Eller? Ja, det här är extra men också så här resesize och lite kroppsvård. Tvätta mina sminkborstar och sånt här. Det är det bästa Det ju, är att det tvätta bästa, med en sån här och bara Precis, massera runt där. Dina fransar är ju otroliga. Är det något sånt här eller du har bara såna fransar? Nej, alltså jag tror att jag i grunden har bra fransar. Men jag använder också en del lösfransar när jag uppträder och så. Så de tar ju en del stryk. Så då använder jag Älskar Swede. Och gillar också den här. Wow Brow har jag testat en del. Så de är bra. är ju svinlånga. Tack. Ja, men nu är det också mascara. Men det är dina Så jag kan visa. gener. Tror du? Jag tror det. Ja. Samma med ditt hår. Alltså, jag är så ledsen där borta. Och här har vi hår. Men jag har Victoria först. Var kommer den där snurrgrejen ifrån? Va? Den här snurrgrejen, Elin? Amazon eller Clas Ohlson? Precis. Just den här är nog Amazon. Har du inte sett sån innan? Nej, Va? Vi har sån i kylen. jag har känner sån att jag sett den hos dig. Jag Ja. har glömt att fråga. Ja, men de här är så är otroliga. bra. För man ser ju Nej, till och med jag Oscar fattar har inte. fått Ja. den. Och den här är från Clas Ohlson. Den är lite mer Vad gör man maxad. här då? Det här drar man också ut. Jaså? Och Men så kan man göra gud! så här. Okej, det här var det smartaste jag sett. Ja, men det var Clas Ohlson. För de tror jag. här är ju ändå en klassiker. Ja. Men det här, för då ser man ju allting. Ja, och att man Fy får lite fan, mer vad plats smart. liksom. Men ja, hår. Alltså hårprodukter måste jag säga. Eftersom jag inte är så bra på det. Jag hade ju aldrig haft så här mycket produkter Nej. om inte det vore för att jag faktiskt får hem en del. Så att, Vad av det Tacksam. här känner du då? Det här tipsar vi om. Okej. Alltså jag gillar ju volymprodukter som Ja. sagt. Och just nu så använder jag ju mycket från Water Clouds. Så typ att ha i något sånt. Eller den här när jag ska styla Ja. gillar jag. Jag älskar den här. Den är otrolig. Inpackningen har ju också lite värmeskydd i Ja. sig. Så den kör jag på rätt ofta. Men kör du då typ när du kommer ut i duschen i blött hår, kör du då den här typ i längderna och det här i botten eller hur brukar du göra? Lite olika. Ja. Alltså ska jag styla håret och veta att jag ska uppträda då kör jag inget. Då ska håret vara Då liksom. blir det Då vill jag astrig ja, volym. exakt. Jag vill att det ska vara så här strävt. Så att för jag är en sån här, lockar jag håret så kan det försvinna inom 5 minuter. Ja. Alltså det bara tillbaka. Så jag måste, alltså alla förutsättningar måste jag ge för att det bara ska hålla. Ja. Då kör jag liksom bara sån här. Ja. Men vanligtvis när jag duschar så tar jag lite sån här i längderna och så fönar jag. Ja.
Det här då? Är det något du har testat? Ja, då har jag testat, eller alla de här faktiskt. Ja. Med rätt nya produkter i mitt lilla skåp här. Gillar ändå den här Airwash. Det är en sån här, ett torrschampo som är blött. Och först tänkte jag så här, va? Men den funkar faktiskt. Ja, det gör verkligen det. Ja, Det så är väldigt trevligt. den här gillar jag också. Ja. För om jag vill ha det lite mjukt. Ja, precis. Bara en sån leave-in-spray typ. Ja. Ja. Så har jag lite så här glansgrejer också om man vill ha extra glansigt hår. Jag älskar Ida Weiss Vanilla Fudge. Okej, den Doft. har jag aldrig... Så det är det för att du gillar vanilj. Ja, man är ju vaniljtjej. Ja. Vad använder du till kroppen? Lite olika. Jag gillar den här. Ja, den är trevlig. Ja. Men såklart också att du kör. Ja. Ja. Den här har en väldigt trevlig konsistens. Den liksom går in i huden väldigt För snabbt. den här är mycket lättare då än burkarna. Ja. Så jag föredrar den här över burkarna. Och sen så har jag en liten så här skämslåda där som inte alls är lika. Den Det kan är... man ju se. Ja, här inne har ju vi bara tryckt in allting vi har extra av. Ja. Det är väldigt mycket. Men då gillar jag verkligen den här. Älskar. Alltså nu vintertid också. Ja. I need that. Very dry rough skin. Det får jag på vintrarna. Så att, Alltså. här är också, men lite mer fön. Våra tandgrejer. Ja. Vad stylar du håret med? Har du någon grej som du tycker funkar bättre? Eller har du bara fön? Nej, locktång i så fall. Och en ganska smal sådan. Ja. Igen för att liksom... försöka hålla. Ja, jag ska försöka hålla. Okej, då är vi tillbaka. Ja. Vart ska vi börja titta då? Vi börjar här igen. Där jag bara fick en sneak peek senast. För jag tänker att du ska få berätta vilken favoritparfym, hur jobbar du här? Du har ju så mycket. Ja, jag har så mycket. Älskar doft. Som jag sa lite innan, jag är ju vaniljtjej. Ja. Men jag försöker också diversify. Hur säger man det på svenska? Diversifiera. Ja, alltså det är verkligen en utmaning jag och Oskar har satt på oss själva. Att försöka prata mindre engelska. För vi, vi är, det är så Varför pratar ni så mycket engelska? Alltså Oskar bodde i USA i 5 år och jag bodde i Indien i 5 år. Där jag också pratar mycket. Och sen så konsumerar man ju så himla mycket amerikansk TV och allt precis. möjligt. Men du kan massa språk alltså? Ja, jag pratar ju ganska många språk. Hur många? 5, eller så 4 flytande. Vilka då? Och 5:e. Jag pratar ju ryska och dari som man pratar i Ryssland och Afghanistan. Just det. Och sen så pratar jag engelska, svenska och hindi då. Och nu när jag var tillbaka i Indien så det var typ dag 6 som jag kom in i det och kunde liksom börja prata igen. Men du förstår och kan prata helt? Ja, eller jag förstår helt. Kan prata helt kan man ju diskutera om jag verkligen kan eller inte. Mycket har ju fått gratis när man kommer från lite så här. Mina föräldrar, mamma är från Ryssland och pappa från Afghanistan. Just det, så du fick båda dem när du var liten? Men här har jag mina parfymer. Här är Sol de Janeiro mistarna som jag älskar. Och min favorit Sol de Janeiro är 59. Det är väl kanske den lite mer så här vuxna. Är inte den lite nyare eller? Ja, lite nyare. Jag tror att den här kanske är nyast. Ja, exakt. Ja, men den här gillar jag med. Det var den här som de sa drog åt sig spindlar i början. Då var jag ju livrädd. Alltså vägrade jag använda den. Och här har vi ju då, jag älskar ju lite så här mörkare alltså dofter, lite dark feminine. Det är ju verkligen min grej. Körsbär är ju liksom en doftnot jag gillar väldigt mycket. Kajali har en väldigt trevlig körsbärsdoft som heter Burning Cherry. Den påminner ju, jag vet inte om du kommer gilla det här. Om inte du är så gourmandig. Jo, men det här är mer vad jag skulle säga att jag gillar än kanske... En sån här. Ja, de här kan vara lite sliskiga. Precis. Men den här, den är liksom lite komplex och... Men jag tycker det är så coolt för att jag mår ju typ... Alltså då kan jag tycka en parfym doftar gott, spraya på med den. Då mår jag så dåligt hela dagen. Så jag måste ha något så lätt på mig. Ja. Det får ju inte du, ser jag ju. Nej, jag kan absolut få huvudvärk. Men nej, inte av... Så jag är lite olika jag gillar här. Om du bara fick liksom ta 3 parfymer här då. Oj, det var svårt. Alltså jag gillar ju körsbärsdofterna. Och den här var min bröllopsdoft då. Ja, det var det. Och det här är körsbär och vanilj. Så jag älskar ju den. Jag älskar ju faktiskt också den här Burning Cherry. Den här är väl om något kanske lite min signaturdoft. Den kanske får vara först. Allting som är rött. Sen så gillar jag också... Jag gillar faktiskt... Alltså den här är... Är det Kylie? Det är Kylie Jenner, men den är så trevlig. För den är lite liksom orientalisk. Och jag gillar lite orientaliska dofter. Och om jag vill dofta lite mer fräscht och liksom gå ifrån de här lite tyngre dofterna. Den här gillar jag väldigt mycket. Just det, de har dofter också.
Det här är kanske någonting du hade gillat mer. Det här är något för mig. Ja. Det är mer på den där skalan. Ja, och den här tycker jag är lite nice, lite somrigare. Whipped cherry. Den har inte så mycket cherry, utan den är lite mer fruktig. Ja, men god. Ja, så att Ett litet inslag av cherry. precis. Så Men så kul. Och gud, och här har du en gammal doft. Ja. Alltså den Det där. är lite Britney Spears. Det här är Britney Kommer du Spears. ihåg? Det var väl egentligen den var lite rosa-lila var den första Ja. klassiska va? de säljs ju fortfarande i butik. Gör de alltså. det? Ja. Den Och är väldigt cute kan jag tycka. Ja, Ja. och det är mest för att den var cute. Så här Oj, är vad lite cool. random. Ja, jag ser den där. Den var lite Ja. häftig. Den köpte jag för länge sedan. Jag tycker den är lite rolig så jag har inte slängt den. Nej. Men man ska väl slänga parfymer. Ja, men parfymer är inte det något av det som håller längst? Åh gud vad sött. Och här har du så här travel parfymer. Precis. Typ, eller Så här är en liten godisskål Ja. av små parfymer. Och även här är ju lite mer travel. Ja, Ifrån... alltså det är så ordentligt allting. Det är liksom, här är ett varumärke, här är ett varumärke. Alltså det är så perfekt. Ja, eller så långt man kan. Sen där bak blir det lite Ja. mixat. Men jag tycker det är trevligt att använda. Det här är typ för läppglas. Ja, jag gillar utav så mycket anordningar. Här har vi igen en sån här. Vi har de här trappstegen. De här. Det är väldigt mycket bra förvaring här ju. Ja, men jag gillar inserts. Ja. Vad heter det på svenska? Ja, Ja, finns det det vet ens ett namn för det? Men jag ser här också. Ja, För här här är är min hårlåda. I like it a lot. Så ja, mina värmeverktyg, Ja. lite såna här Har grejer. du testat heatless curls och sånt? Ja, och Hur det, funkar det på alltså, ditt hår? det blir ju fint. Det Ja. håller inte jättelänge. Nej. Men om jag kör en liten så här fuskvariant, för jag gillar lockarna man får av det, men om jag kör lite värme på det, Ja, jag vet. då håller det lite längre. Ja, det Men kan också vara så här, därför går emot jag- hela grejen. Jag vet. Men... Och här är det liksom några härliga minnen Precis. från Det mig. är så att jag påminner mig själv om vem jag är. Exakt, när du tycker du är dålig då går du hit och bara Exakt. Just det. Här är mixat. Oj, vad trevligt. Så typ solskydd, Ja. kroppsvård, naglar. Den här är ju också en sån här svinbra Den är produkt. jättebra. Ja. Och den ger glow. Liksom. Jag älskar den Ja, här. jag vet. Riktigt bra produkt. Ja, Och sen gillar massa, du ju massa sol här, sol. ja. Också liksom olja. Och älskar de här glow-produkterna. Ja, från, de är så fina. ja. De är riktigt De här kan man bara ta lite och mixa med en sån om Ja. man vill. Eller så kör man full on. Mm. Full on. full on. Du måste ju ha lärt dig mycket grejer som har stått mycket på scen. Har du några såna hacks? Som du vill använda? Ja, alltså mina hacks är väldigt mycket att så här, hur man gör alltså så här, sminka sig så att det håller. Ja. Jag är ju väl att du ska kunna svettas, det ska kunna rinna, men det ska ändå se flawless ut. Så att mina hacks är ju väldigt mycket sminkbaserade. Och dit kommer vi. Dit kommer vi. Ja. Alltså gud, jag har så mycket allt möjligt. Nagelgrejerna. Jag älskar Jag kör det. alltid så här, så jag använder ju inte dem. Nej, men du har ändå så här nagelgrejer och här är det bara olika handkrämer och nagelgrejer. Ja, och filar lite så här. Så ordningsam. Och här är också randoms. Det här är produkter som jag antingen vill testa eller ge bort. Har inte bestämt mig. Nej. Det mesta sånt. Och här använder jag faktiskt dagligen. Ja, Så, de där är också otroliga. ja, och det är mer när jag ska få bort mascara eller lite annat när jag sitter och sminkar mig. Och speciellt alltså, om man har mycket smink också så är de där Ja, väldigt bra. de här tar bort allt. Ja, jag vet. Det Har är... vi med... Nej, här har vi inte beauty, eller hur? Nej. Har vi beauty där? Ja, så de här hänger lite ihop. Ja. Så här har jag också då att varje låda är en kategori av smink. Det är så tillfreds att vara. Det är som att det är lugnt i själen. Första lådan här är bara borstar. Liksom. Ja. Lite sånt. Och det här är du säkert duktig på att tvätta också. Det känns Alltså nej, man kan vara bättre. Jag ska inte ljuga. Men du gör det i alla fall. Jag gör det. Ja. Jag är det så ofta som man ska. Nej. But I try. Nej, men vissa gör det ju aldrig. Så. Ja, nej, och det är lite äckligt. Ja. Här är primers och highlighters i liksom flytande format. Ja. Och sen så har vi läppprodukter. Alltså, Och läppprodukter har jag så mycket av att Wow. de liksom... Nej, vänta, ska vi se. Jag har liksom 2 läpplådor. men allt är lika fint uppställt. Nu ja, det har inte alltid... Alltså det är helt otroligt. Det är liksom... Den här så är liksom bra. rätt ny. Ja. Så tänk dig då hur kaosigt det var i de här lådorna. Ja. När jag skulle försöka få plats med allt här. Vart köper du alla de här grejerna? Amazon för det mesta. För det är så smart. Alltså då har de ju överallt. Ja. Ja. Ja, nej, jag tycker de är så himla bra. Och att använda dem till mer än bara det de är till för. Exakt. Liksom. Här är foundations. Mm. Och då har jag försökt dela upp det lite. Typ här är lite mer så high-end.
Och här är lite mer budget. Det är blandat. Det här är Dolce Gabbana. Ja, det var inte så roligt. Men ja, här har jag några favoriter. Alltså i budgetkategorin så tycker jag faktiskt att Maybelline är bäst. Den är faktiskt jättebra. Alltså både den här och den här. De är så bra. Det är några favoriter. De är väldigt så här, inte helt täckande, men man får verkligen flawless skin. Vill jag ha väldigt täckande och jag ska stå på scen och jag ska vara alltså helt felfri, då kör jag den här från Fenty Beauty. Det här är den som heter Soft Lit. Så det är inte originalet. Just det. För den är för matt och även för mig. Men den här, och sen så gillar jag NARS eller den här från Anastasia. Ja, för den här är också väldigt bra. Ja. Den från NARS. Så här har jag lite så här favoriter om jag ska stå på scen. Ska jag inte stå på scen så gillar jag House Labs. Just det, men den är ju också väldigt täckande, eller hur? Ja, men den är också... Alltså, det beror på vem man frågar. Frågar man mig så är den inte täckande. Nej, frågar man mig som bara använder sånt här, eller ännu lättare än det där typ, då är det ganska täckande. Då är det täckande. Det här är ju liksom foundations. Sen så har ju jag här. Där är mer jag, ja. Precis. Så här har jag BB creams och CC creams, Ja. concealers och bronzers. Cream bronzers. Gud vad kul. Och jag älskar ju också att bara köra sånt här. Ja, du gör det? Ja. Och då gillar jag ju Erborian och Lumene. Tycker jag faktiskt är väldigt bra. Man skulle ju vilja höra en favorit från varje kategori. Vad skulle du säga är concealer eller en CC-cream eller BB-cream? Alltså en av varje. Ja. Just nu, jag är lite speciell med concealers för att jag tycker att mycket så här inte passar mig. Nej. Men den här har jag nyligen hittat. Ja, den är hos så oss. bra. Den här. Väldigt krämig, täcker mycket och creasar inte så mycket. Så då får det bli den här. Och när det kommer till CC cream, alltså jag gillar verkligen Erborian. Ja. Det dumma med de här är att det passar ju inte alla. Jag vet. Och då finns ju de här som Just det. Beauty of Jag tyckte de var svår med nyanserna. Jag vet Jag inte. tyckte också den var lite svår med nyanserna. Jag har flera. Ja. Ingen av dem passar. Nej, jag vet. Alla var lite svåra. Ja, så jag har ju tur att den här funkar på mig. Och av dina bronzers då? Av mina bronzers så tycker jag nog de här från Anastasia. De har jag glömt bort. Men den De så är lite bra. lättare att jobba med. Jag brukar också glömma bort den Jag vet här. inte varför. Och så använder jag massa annat. Sen bara just det, den här är ju bra. Och så när jag använder den så bara, varför slutade jag? Jag vet, för den är skitbra. Den är jättebra. Och annars, några som är bra på bronzers är ju de här då. Nude sticks. Ja. Kul! Ja. Okej, men nu måste vi ju nästan då bara höra de andra här. Vad är din favorit primer? Okej, min favorit primer. Jag är som sagt ingen primer-tjej. Så jag gillar bara när någonting ger mig lite så här gripping. Ja. Ja, typ något sånt här. Något som bara ger lite så här sticky. Eller typ den, jelly. Just det. Och det här är då highlighter-aktiga eller? Precis. De här två gillar jag väldigt mycket. Den här ger lite mer, ser bara ut, lite blött ut typ. Ja. Och den här ger lite mer skimmer. Jag älskar ju också en stor favorit. Nu ser jag har liksom använt, Jag vet. man ser ingen text. Men den här tycker jag är jättetrevlig. Ja. Och den här Glotion är ju en dupe på den. Ja, den där är också riktigt bra. Och finns ju också i olika Ja. färger. Alltså de här, det här är Vinyl Ink från Maybelline. Den sitter. Ja, det är den va som Ja, den sitter som fasen. så här är perfekt när man, som jag, liksom står på scen eller vad som helst eller bara vill ha smink väldigt länge. Så jag älskar den. Och läpppennor, gud vad svårt. Alltså ett svenskt märke som jag tycker är superbra är ju Dashel. Just det. Det här är också väldigt krämiga läpppennor som sitter. Ja. Och sen så har jag ju liksom, jag älskar ju Whirl från MAC. Ja. En sån här klassiker, supersnygg färg. Den här använder en makeupartist på mig. Det här är Sephoras egna märke. Perfect Beige. Det här är verkligen en perfect beige för mig. Så den här färgen, den här formulan. Vad har vi grejer där? Ja, här har vi också grejer. Herregud. Här har vi ögongrejer då. Ja. Mascaror, brow gels och det här är också brynprodukter fast med färg. Eyeliners, eye pencils. Ja. Det här är nog min absoluta favorit för brynen. Fan vad de sitter. Alltså, Kan du visa hur den ser ut själva? alltså lite Just så här. där. Ja. Och ja, ni ser, jag testar väldigt mycket olika. Ja. Den här är För du är så perfekt. i en egen liga. Behöver du göra browlift eller någonting för att kunna forma dem? Nej, nu har jag inte gjort browlift Nej. på några månader till exempel. Men jag gör det ibland för jag tycker
Jag behöver färga mina bryn. lättare också. Ja, det blir lättare och de håller. Mascaror. Just nu har jag den här. Long Lash Era. Det är det som gör. Är det det som gör dina Ja, framför? det är det som gör. Vad är det för märke? Max Factor? Max Factor. Gillar den. Annars är jag ett stort fan av Sky High. Luminous, den här nya Wild Forces, också mycket trevlig. Men den här alltså ger verkligen sjukt. Men det är en sån här tubing mascara eller vad de heter. Okej. För mina bryn, alltså jag har faktiskt i väldigt, väldigt många år använt den här och jag gör det fortfarande. Och, Som du målar på typ. ja, tar en liten, alltså jag tar väldigt lite. Det är det som är tricket. Så de här två är liksom min go-to egentligen för brynen. Nästa Det är som en Sephora. Ja. Jag är inne på en Sephora. Här har vi blush. Och det är samma där, jag har liksom 2 lådor med blush. Den här färgen älskar jag, det kommer man se för den är nästan slut. Det är Kylie. Den där är så fin. Ja, den är väldigt kall rosa. jag vet, och den jag är så gillar kalla rosa färger. Det var någon som sa att det passar mig. Ja, att det blir jag, väldigt fint på dig. jag är en vinter eller något sånt. Fick precis de här från Huda Beauty och de tyckte jag också var väldigt De här har jag fina. inte sett live. Oj, vad fina. Idag har jag denna, tyckte den var väldigt fin. Jättefina. De här färgerna, they speak to me. Ja. Liksom. Så ja, Kylie är favoriten men också de här från Makeup by Mario. Ja. Det här är ju liksom kräm. Nu ser den lite äcklig för jag använder den. De Den här är är jättefin. superfina. Det här är powders. Ja, älskar. Och då har vi setting powders, baking, bronzers, några highlighters Ja. också. Gör du alltid efter du har gjort din sminkning, sätter du allt med puder? Alltid. Alltså även bronzer eller sätter du liksom olika delar? Ja, alltså jag kör alltid cream bronzer, powder bronzer. Cream blush, powder blush. Ja. Och det är ju också för att det verkligen ska sitta. Och så kör jag lite olika setting powders. Typ lite ljusare här inne där jag vill ljusa upp. Och sen lite mer. Jag älskar Huda Beauty. Jag tycker att mitt favoritpuder var Givenchy's innan de gjorde om den. Ja, det har ju många rasat över. Ja, jag fattar det för det var väl talken eller vad det heter. De vill bli Ja. av med. Som ju nu... Det var det som gav hela grejen typ. Chanel är faktiskt också väldigt trevlig. Har du testat? Den är faktiskt riktigt, riktigt bra. De har den typ bara i 2 färger och det är den enda de har. Men super. Ja. Det är den som jag egentligen har kommit närmst att ersätta liksom Givenchy's. Ja. Bronzer, alltså där har jag faktiskt ingen favorit. Jag testar olika. Ja. Jag märker att jag alltid tar upp den här, LH Cosmetics. Jag vet inte varför, men det här är den jag liksom... Väldigt många gillar den. Ja, den var super. Den är typ lätt att jobba med, lätt att liksom Ja, blanda den blir ut. inte, precis, den blir inte så fläckig. Vissa kan bli lite fläckiga. Ja. Och när det kommer till highlighters, älskar den här klassiken. Becca Cosmetics, Champagne Pop. Man hängde på Beauty YouTube 2016. Ja, Så den är ju riktig. Ja, verkligen sån här som. Lite paletter. Ja. Och jag har fler paletter här också va? Ja. Så här är liksom lite större, lite mer maxade färger. Och där är lite mer vardags. Ja. Ja, ögonskuggspaletter, primers för ögonskugga och lite så här glitter för Ja. ögonen. Här kör jag mycket på scen. Just det. Att det ska liksom glittra lite. Ja. De här är så trevliga från Too Faced. De blir lite så här, bara perfekt. Glitterskimriga Ja. liksom. Har du någon av de här paletterna som du oftast går till? Ja, jag älskar ju, alltså min vardagslook är ju bara lite brun skugga. Ja. Så här liksom. Igen, LH Cosmetics, Boring Nude. Ser ni? Just det. använder jag Den. väldigt mycket. Ja. Den här gillar jag väldigt mycket från Anastasia. Just För att det, den den också. har de här lite bruna men också väldigt fina glittriga. Så det här är en sån som kan vara nice att resa med. Ja. Sista lådan är lite blandad. Alltså, den har... Här har vi mix. Vad är det där? Cherry? Ja, här var någon halloween-look. Så det är allt från... alltså, så här, Olimpistol och... ja, gud, fjärilar, små Ja. stenar. Här har fler stenar, glitter, lite fransar. Här har jag missat något. Setting sprays. Ja. Vilken är den All my bästa? setting sprays. En av mina favoriter är slut. Ja. Men för setting så älskar jag Charlotte Tilburys. Den tycker jag är super. Och jag gillar också de här 2. Ja. Om man verkligen vill att det ska sitta liksom. Den här är ju typ lite alkohol i så den torkar ju ut. Ja. Så jag använder inte den Nej. om inte det är så att det ska sitta. Vilket är ofta, för jag står på scen ofta. Så. Men jag har 2. Alltså för setting är det den. Men för fixing så älskar jag ju Fix Plus Ja, just det. från MAC. Och det gör ju mer att sminket bara smälter ihop. Okej, det här är vårt sista segment. Så du har fått välja 3 grejer som du inte kan vara utan. Ja. Eller det kan man väl lite. Ja. Och jag valde 3 favoriter av det
du hade. Ja. Jag tänker du får börja. Berätta varför. Ja, men jag tänker så här, först och främst väldigt svårt Ja. när man har så mycket saker vet. som jag har. Men om jag ska sammanfatta mig själv lite, alltså så här, som person, då har jag kommit fram till att så här, bryn är väldigt viktigt för mig. Och får jag bara välja en grej så är brynen. Och de här gör ju så himla mycket, stylar. Så att liksom, bryntjej. Jag vill också vara en sån här tjej som man tänker typ att så här, man vill ju vara den här personen som luktar gott. Jag vet. Jag vill att folk ska tänka så här, åh, vad luktar Meira om? Ja. Eller att man tänker, hon luktar ju så gott. Ja, att man minns mig. Ja. Och det här är väl en väldigt Meira-doft. Eller Lovefest Burning Cherry. Den har liksom så här, det här lite mörka, mystiska, lite hush-hush liksom, världen. Jag vill gärna vara mystisk och cool. Men sen skincare då. Ja. Om jag bara får välja en produkt. Och då räknar vi bort rengöring, för det är egentligen det viktigaste. Ja. Men om vi räknar bort det, så det här. Alltså glow, clean girl, fresh. Jag är inte så clean girl. Men Det kändes inte som din grej att vara clean girl. nej, jag är inte så. Mer alltså. det här. Precis, jag är allt det här. Ja. Men det är viktigt att alltså så här, grunden och basen för att du ska ha snyggt smink eller vad som helst ligger i hudvården. Och då är det viktigt för mig att den är återfuktande. Ja. Så jag älskar verkligen den här produkten. Kul! Mina favoriter då? Skincare, den här älskar jag så mycket. Alltså den har jag använt hur länge som helst. Ja. Tycker den ger liksom glow, näring, fukt. I love it. Bra också när man är lite känslig och så. Sminket, den här Kosas concealern. För att jag också tycker att den... Jag vet inte, ibland kan jag också bara ta lite av den och typ så dra till mina bryn. Alltså jag inte behöver så mycket. Jag är inte som dig då, att jag tar full on foundation. Så då kan jag bara använda lite av den. Och det här torrschampot. Det är faktiskt en jättefavorit till mig. Har du testat Living Proofs torrschampo? Ja. Ja, för det är en annan favorit. Men sen den här kom så kör jag typ bara den här. Okej, tack snälla för att vi fick komma hem till dig. Det har Tack varit så själva. kul. Så kul att ha er Jättemysigt. här. Och nu kommer vi heja på dig i Mello sen. Yay. Det blir kul. Okej, tack alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!